Zombie Apocalypse. Boom. Idag ska vi testa nya bilar. Gröna bilar. Klassiska bilar med smak av citron, äpple och päron. Jag skulle inte säga att det var speciellt klassiska då. Ja, men det är klassisk form. Ja, ju, bilar, ja. Bilform. Så det är inte så mycket mer att säga än att... Vad sa du? Citron? Äpple. Citron, äpple och päron. Ja. Men... Det kommer gott. Det luktar... Nej, det luktar tvättmedel. Det luktar kemikalier. Ja, det är väl... Luktar det i påsen? Ja. Uff. Jävlar, vad fan. Det var inte gott. Kör vi den klassiska? Ska jag och hej, ja. Jag ser ingenting på påsen. Men är det tre olika nyanser? Nej. Jo. Det är ju det där, vit. Ljusgrön, mörkgrön och vit. Vit, ljusgrön och mörkgrön. Okej, okay, men om vi provar en vit. Vänta, den här lite. Den är inte ljusgrön, är den det? Jo. Men var är en vit då? Där. Ja, men den är i samma färg som den. Men den då? Men den är så ljus som man kan men bli. Men det är en ljusgrön. Jag har ingen vit, jag har inga vita. Här är inga bit, men det är bara en bit på bordet. Här. Här är en bit. En där vi är. Så, okej. Okay. Nu har ni fått hänga med. Så då provar vi den vita. Ja. Den vita? Ja. Ja. Nu kan jag vända kameran. Nu skulle jag inte. Jo. Okej. Okay. Den vita måste vara... Det måste ju vara citron. Jag skulle säga päron. Okej. Okay. Ingen aning. Prövar vi den ljusgröna? Nu är den spegelvän. Prövar vi den ljusgröna? Ljusgrön. Nej, ja, det är citronen. Nej, detta är päron. Alltså det kan, ja, det kan vara så här också. Att färgen är helt johan. Alltså att... Ja, för den smakar päron. Att färgen inte har... Päron inte har... Kan det vara så? Nej. Alltså, det är så att heter man svampe, så är det alltid en svampspecial. Är ni med? Jag vill säga en sån. Det är goda att äta bilar så. Älskar lördagar. Mm. Jag får hålla kameran här. Fel blir han bara spelare. Men de var inte alltså, jättegoda. De är väldigt smaklösa. Ja. Bara, alltså det här hade jag inte velat köpa en gång till ens. Och så är man inte äckliga, men det är många smak. Nej, jag tycker, aha. Nej. Det är ingen smak. Alltså, jag ser lite. Får jag de här goda så skulle de haft en socker på sig. Ja, det kunde de haft, ja. Det hade varit pulligt. Det hade varit gott. Mm. Det är typ och all lite syrliga. Allgren, ja. Sånt syrligt socker på, ja. Eller vad det är. Så det här, nej, det var ingen höjdare. Det var ingen höjdare, tyvärr. Nej. Så, jag vill inte ens ha fler. Barnen får dem. Mm. Ja, men ni vet. Det var Ögrens test. Ni vet vad som gör. Ha det bäst. Hej.